Beidou, Michael Beidou var en av målskyttarna på Kalmar då. Sex raka utan förlust. Ja, det var snabba minuter. Friedrich, aj då, titta, nu läge igen för Alm. Åh, Friedrich rättar! Nasi väcker sig fram, kan avsluta, håller in avslutet, släpper till Netabay istället. Skottläge här då, Netabay skjuter och räddning från Valdimarsson. Och vilken reflexräddning det är! Ja, den bollen är bra. Läge för Nanasi som tar emot och avslutar i mål. Det är 1-0 Kalmar. Han hittar luckan mellan benen på Valdimarsson. Beidou spelar vidare med högerarmen bara hängandes. Och här då, läge för Skrabb som hittar luckan. Räddning Valdimarsson, Sakfikidis. Och här kommer läge för Gustafsson i ribban! Och den bollen, vart tar den vägen? Den landar i mål till slut! Filip Sakfikidis trycker in 2-0 till slut! Då är vi igång med den andra halvleken. Ja, den bollen når Ockels som tar ner. Ockels stannar upp. Ockels avslutar. Kinberg räddar. Sjunde raka matchen utan förlust. 17 poäng av 21 möjliga. Senast det hände, det var alltså 2000.